God morgon och välkomna till den här den tredje dagen på SM i simning i Landskrona. Det vackra Citadellbadet som vi befinner oss i. Vädret den här morgon för alla er som är intresserade. Ska vi tänka oss att det är 18 grader, det är lite mulet, men efter lunch så kommer det spricka upp här och eftermiddagen kommer att bjuda på 24-27 grader och ett strålande solsken. Tredje dagen av SM simning som omfattar inte bara senior-SM, junior-SM utan också para-SM. Och för att snacka lite om parasimningen i Sverige och SM i synnerhet så är välkommen hit till Andreas Jonholm. Tackar. Som är förbundskapten för parasimmarna i Sverige. Ja. Andra året vi har er med här integrerade i sim-SM. Hur tycker du har varit så här långt? Det har varit bra, riktigt bra. Första året var test i Borås. Gick bra. Borås var en riktigt duktig arrangör. Här har det flyttat på samma sätt. Mm. Vi utökat programmet med några grenar. Mm. Så att vi har med 200 medley och även fjärilsim. Mm. Som är en gren som tar sig mera på internationell nivå. Mm. Du, hur många simmare finns med? Hur många parasimmare är det totalt med här på SM? Vi har 29 stycken. Mm. Och av de cirka 120 som finns som licensierade i det gamla systemet när vi tillhörde paraförbundet. Så det borde kunna finnas plats för ytterligare 20-30 stycken kan man tycka. Ja, det gör det absolut. Ja. Det tävlas ju i olika klasser och sen väver vi ihop resultaten till en resultatlista utifrån någon form av klassningssystem och en poängbedömning som inte är helt enkelt att förstå sig på. Kan du för oss som inte begriper det riktigt ordentligt och för alla webbtittare här nu förklara hur det fungerar? Jag ska försöka. Ja, lycka till. Tack, tack. Det finns 14 klasser där man tävlar, varje klass tävlar mot sitt eget världsrekord, precis som fina poängtabellen. Men det man har gjort i parasammanhang är att man gör en variant av fina poängtabellen så att det är en annan formel man använder. Det är inte samma lutning på kurvan så att säga. Mm. Så att den är lite snävare. Och man har även förskjutit kurvan beroende på vilket toppresultat som finns. Så att världsrekordet är inte lika med 1000 poäng som vi är vana vid. Utan man har flyttat snittet lite grann i olika klasser just för att få det så jämnt som möjligt. Mm. För att ibland så sticker någon ut väldigt mycket i en klass. Mm. Och då börjar man flytta ner kurvan lite grann så att det kanske inte är topptiden som är världsrekordet utan det är ett par sekunder ifrån. Mm. Och de här klasserna, de här 14 olika klasserna, kortfattat klass 1 och klass 14, skillnader mellan detta? Ja, de 10 första klasserna, 1-10, är fysiska handikapp. Mm. Det vill säga det saknas någon kroppsdel eller någon funktionsnedsatt del i kroppen. Ju lägre siffra, desto större handikapp. Så de som är klassade i klass 1, det är de som har det svåraste handikappet? Heller. Ja, och där kan man säga att det är egentligen bara en bålrörelse. Mm. De saknar både armar och ben, eller saknar funktionen i både armar och ben. Mm. Medan då klass 10, som är den högsta och minst skadade, där saknas det kanske en hand eller en fot. Mm. Men allting annat i kroppen funkar. Mm. Och klasserna sen över 10 upp till 14? Det finns 3 synskadeklasser. Mm. 11, 12, 13. Mm. Där man kan förenklat säga att 11 är helt blind. Där har vi Maja till exempel. Mm. Och där krävs det då att man har tappare. Mm. Som är de slagmännen på varje sida. Som de som har en liten tennisboll på benen. Precis, exakt. Mm. Och sen har vi 12 och 13 då. Som är enkelt sett för lekmän kan man säga 5% syn och 10% syn. Mm. Okay. Medan då om du ser mer än 10% så räknas du som frisk så att säga. Mm. Mm. Okay. Och sen har vi klassen 14 som är mentalt handikapp. Mm. Så någon form av utvecklingsstörning. Där vi bland annat har vår duktiga Pernilla Lindberg till ja, exempel. Stämmer. Ja, stämmer. Härligt. Du, grenutbudet här för simmarna, hur ser det ut? Vad simmar man för grenar och hur är det upplagt på SM? Vi simmar 50 av alla simsätt. Vi simmar 100 rygg, bröst och frisim. Inte 100 fjäril. Mm. För att det är för få deltagare för att få bärighet i den klassen. Mm. 200 frisim är ny för i år för att S14 har den som huvudklass. Mm. 200 medley och 400 frisim. Mm. Mm. Och det är ett snitt ungefär för de klasserna som finns på den internationella arenan. Så vi försöker erbjuda samma klasser som de sen har på sitt OS-program så att säga. Det här upplägget med värderingar i poäng, förekommer det också på den internationella scenen? Ja. Mm. Och det
systemet vi använder här är World Parapoint System, mm, som är samma som används på världskuppen. Okay. Däremot så är ett problem och en diskussion att alla länder har sitt eget sätt att göra. Mm. Så finns det då 192 länder, så finns det också då 192 olika poängsystem. Mm. Vi har valt att försöka följa det internationella förbundet. Och de släppte den här poängberäkningen i februari förra året. Mm. Så till SM förra året så var det första utvärderingen och man skulle göra lite justeringar. Och det visste vi om redan innan. Och då hann vi inte med att få formlerna från World Paraswimming. Så att vi kunde inte använda det i SM förra året. Så att det är nytt för i år. Ja, vad jag förstår så har det skett en omklassning också av simmarna under 2018. Hur har det påverkat verksamheten? Vi har 10 stycken i landslaget. Mm. Alla internationella simmare som finns på arenan ska klassas om innan EM för att få vara med på EM. Mm. EM går i augusti, mm, och man släppte omklassningen. Var någonstans går EM? I Dublin, Irland. Ja. Mm. Man släppte omklassningen här i december under pågående världsmästerskap, mm, i Mexiko. Så då fick vi informationen om vad som händer och hur det går till. Mm. Men inte formlerna bakom. Mm. Så att vi visste inte hur det skulle slå eller hur det ser ut. Mm. Så vår första chans var i världskuppen i Danmark. Mm. Där vi anmälde alla 10 för att, mm, få det så tidigt som möjligt på säsongen och veta vart vi står. Mm. Vi fick 5 platser. Så det gör ju att allting förskjuts hela tiden. Okay. Och vi har de sista 3 i landslaget kommer klassas under själva EM. Mm. Vilket inte är en optimal situation. Nej, jag förstår. Lite svårt att förstå sig på klassningssystemet, ja, och det här, men jag tycker att vi fick väl en, då hoppas jag också att ni som tittar på det här har förstått någorlunda hyfsat hur systemet är. Nu är ni med på UTSM, men, mm, varför inte på in-SM? Kortbane-SM? Jag tror att vi kanske kommer närma oss det i framtiden, mm, att även vara med på kortbanenivån någonstans på något, mm, sätt. Mm. Men i paravärlden så finns det inget intresse av att köra kortbana. Okay. Man körde ett kortbane-VM på försök 2009 någonstans, mm, i Sydafrika. Mm. Men det har inte slagit igenom, utan, mm, det är bara långbana. Det finns EM och VM går varannat år som långbanemästerskap. Mm. Mm. Och sen då Paralympics, ja, vart fjärde år, samma som OS. Ja. Härligt! Jättekul att ha dig med och jättekul att ha alla parasimmar med här på, ja, SM. Fortsatt lycka till, Andreas. Tack så mycket. Tack för det, säger vi, och så ska vi titta in lite på det program som kommer här på förmiddagen. Vi ska ju inleda med 50 meter bröstsim för herrar, och i Thomas Janssons frånvaro denna morgon, han simmar nämligen Vansbro här på morgonen, han kommer att se ganska sliten ut när han återkommer imorgon, så får vi agera som någon expert och tycka lite om vad ni ska se och vad ni ska sätta ögonen på. Vi har ju duktiga bröstsimmare och på de kortaste distanserna, framförallt 50, så är det Johannes Skagius som är bäst på pappret. Och han får väl också bära favoritskapet när vi kommer till kvällens final, kanske. Vi får väl se. 400 meter medley för damer som kommer därefter är en öppen gren. Jag kan tänka mig ett scenario med en ganska tät final. Jacqueline Hippi tillbaka i svenska bassänger har bästa anmälningstiden med 4.56. Den enda tiden under 5 minuter. Ska vi sätta en favoritstämpel på axeln på henne denna dag. 50 ryggsim för herrar. Det blev en väldigt tät historia igår när de simmade 100 rygg. Och det finns anledning att tro att det ska vara precis samma sak denna dag. Och här finns ett gäng simmare som kan vinna SM-guldet. Vem som gör det? I den här värsta av stänkrenar vågar jag inte förutse någonting. 50 frisim för damer. Innehåller faktiskt 3 stycken seniorhit. Det är vi glada för. Favoriten heter väl Sara Sjöström. Innehar världsrekordet och då får man också vara favorit på SM kan jag tycka. 400 frisim för herrar. Vad kan det bli? Ja, Victor Johansson inte riktigt i superformen. Kommer han utmanas av Adam Paulsen? Ja, vi hoppas verkligen på en bra match mellan de här herrarna i finalen. Adam som kommer i det första hitet i försöken och Victor i det sista, de femte hitet. 100 ryggsim för damer.
Ja, Ida Lindborg, EM-simmare, uttagen på 50 ryggsim. Nu hoppas vi verkligen att hon svarar upp och gör en bra hundring rygg också. För det behövs inte minst för det medlelag som vi har på Europamästerskapen i Glasgow lite senare. Sen är det två stycken lagkapper, herrarnas medlelagkapp. Och det är juniorerna som simmar på förmiddagen och 4x200 fritt damer också då juniorer. Seniorfinalerna i lagkapper, ja de ser ni ju först i eftermiddag. Ja, det är det program som vi har den här tredje dagen av SM i simning. Senior-SM, junior-SM och para-SM i Helsingborg, Landskrona, och vi befinner oss på klassiska Citadelbadet i Landskrona som alldeles strax ska sparka igång tredje dagens försökstävlingar. Och jag lämnar alldeles strax över till de som kommer guida er under tävlingarna här. Det är ju herrar speakers. Det är deras ljud som ni hör hela tiden. Ni kan följa med också tävlingarna via mästerskapssidan.se. Där finns också flikar för att läsa in sig på resultaten från Europa Juniormästerskapen som simmas parallellt i Helsingfors. Sen under lördagen och söndagen då ska vi utöka simmandet ytterligare, för att då ska vi också bevaka Nordiska ungdomsmästerskapen som går i Riga. Så att det är väldigt mycket just nu denna helg, och jag hoppas alla ni framför webben har en trevlig förmiddag. Eftermiddagens sändningar, ja de är det ju Sveriges Television som sköter. Och imorgon ska ni veta att finalerna, lördag alltså, är finalerna flyttade så att de börjar klockan 18.15. Av någon anledning tar man hänsyn till någon fotbollsmatch någonstans långt bort i stan. Så att vi har flyttat finalerna en liten stund framåt så att ni alla kan njuta av det. 18.15, alltså lördagsfinaler. Det var allt från oss här nere. Och nu ska vi lämna över ord och bild till herrar speakers, och som sagt ha en trevlig förmiddag med Sim SM anno 2018.